Tamam da bu ama. Ya şey yapma, şey yapma. Bu işe yasa. Ya. Neyse, burası yarım yasa. This is a team of women. Kehimlen artık bir o. Ben de canvas ve ota tuğuna ben intesiyeden. O ne seyiz a defterinet. Kommer sule familien. Men det hjälper sällan de som har blivit trötta. För när vännerna försvinner eller kärleken tar slut, ser man allt med lite andra ögon. Man övar sig och långsamt blir man bättre på att se skillnad mellan sanningar och lögner. Allting kan gå i tu, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger att du är min vän, så är du kanske det. Allting kan gå i tu, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Ser att du är min vän, så är det kanske det. Det sägs att det finns allting någonting bra i det som sker. Och tro är ofta den som ger oss styrka. Ja, man säger mycket, men man vet så lite om sig själv. Där ångesten och ensamheten kommer. För när vännerna försvinner eller kärleken tar slut, ser man allt med lite andra ögon. Så man närmar sig och långsamt blir man bättre på att se skillnad mellan sanningar och lögner. Och allting kan gå i tu, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger att du är min vän, så är det kanske det. Och allting kan gå i tu, men ett hjärta kan gå i tusen bitar. Säger du att du är min vän, så är det kanske det. Nu spelar han ljus av Björn och Sirius.